Då ska vi kika på ett annat projekt vi har. Handtagsvärme, budgetmodell. Här är en meter kantaltråd. Kantal D tror jag det är. Köpt på elektronikaffären i stan. 10 spänn för en meter. Köper två påsar. 4,6 ohm per meter då. Så, ska vi kika lite på beräkningen här. Två centrala fonder. Effekten. Får mig att ta spänningen gånger strömmen. Och spänningen är ju resistansen gånger strömmen. Så vi om den. Det är strömmen vi är intresserade av. Dividerar vi 12 volt på 4,6 ohm. 2,6 ampere borde vi ha när vi kör 12 volt genom den här tråden. Och det ger då 31 watt. Det är ju teoretiskt, teoretiskt. Så får vi se. Här har vi nu kopplat upp 12 volts laddare. Jag vet inte fast vad den ger egentligen, men det är väl någonstans där. Här är tråden. Hopkrullad lite för ett bättre format. Ligger här och ger lite gosig värme. Och den här 4 ampere sladdaren den ger strax över hälften, så det är väl 2,5 kanske. Kan vara som tur att det är 2,6 till och med. Någonting sånt. 31 watt, ja, det kanske är för lite. Det beror ju på. Det känns ju bra varmt här när man tar den i alla fall. Det bränns ju bra. Men det fina är ju då att som vi såg här. Så för att öka, börja där nere, vi ökar effekten. Så antingen ökar vi spänningen eller strömmen. Och enklast är ju på en fyrhjuling att öka strömmen. Där är vi den. Och för att öka den så minskar vi helt enkelt nämligen här nere. 4,6 ohm. Det är 4,6 ohm per meter. Det innebär att halverar vi längden så halverar vi även resistansen. Och teoretiskt sett dubblar strömmen. Och teoretiskt sett dubblar effekten också då. Det är inte riktigt sant, för det är, resistansen hänger lite på vad, hur varmt det blir också. Det är högre resistans ju varmare den blir då. Men vi vill ju inte ha 61 watt. Det är 62 watt, det blir lite för mycket. Så att vi, man kan bara laborera lite med att kortsluta några med de här slingorna. Så kan vi se vad som händer på mätaren där. Så jag tar ett gäng här. Så ser ni att den går upp lite. Den kanske går upp mot 3 ampere till och med. Om man vill det riktigt. Så där får man på något sätt hitta ett grundvärde på vad man vill ha. Så kan man ju, om man vill kan man ju ha olika effektlägen genom att koppla på via en switch. Då väljer man att ta hela eller halva sträckan. Men troligtvis så kommer vi ha någon form av effektreglering via att vi tidsstyr den här så att den är till och från vissa små tidsperioder. Så det jag gör är att jag först kommer isolera styret, röret, med en skumtejp. Sen kommer jag linda på det här. Bara dra på ett litet skavskydd och sen smälla på handtag. Jag fick ju nya handtag av Robban där när jag köpte min själv, så det var ju schysst. Så ser det ut. Så att, ja, jag gör inte mycket mer just nu idag, men det är på gång. Så ni får följa det här också. Hej!